Här kan det bli ett bra läge i 2-1 situation faktiskt. Kan Leksand ta ledningen här? Och här blir det mycket isyta för Heineman som tar sig fram till ett friläge. Hur det gick till spelar väl kanske ingen större roll. Oj, oj, oj. Här kommer läget. Blading to the left corner. Under 2 minutes to go now here in the third period. As Leksand picks it up. Here's another opportunity.